Programmet presenteras av Unibet. Hjärtligt välkomna ska ni vara till Eurotalk EM-special. Och det är inte lång tid kvar nu innan EM drar igång, Saga. Och hur taggad är du? Enormt taggad. Jag vill ju bara att det ska dra igång nu. Vad är X-faktorn för det här mästerskapet, känner du? Vad är det som gör att det här har potential att bli det bästa mästerskapet någonsin? Jag tror engagemanget. Tittar man på hur många spelare nu som har möjligheten att vara professionella utomlands. Vi känner till spelarna bättre. Det är mer bevakning på alla fronter. Man ser damasvenska nu till exempel. Så det är väldigt kul att se hur det bara blommat ut. Mm. Och desto mer man känner spelarna, desto roligare att följa mästerskap. Så jag tror att den känslan av att det är viet, det tror jag kommer vara X-faktor. Den här gruppen som vi har nu, där är det ju Spanien. Känner du liksom att du kan uppa upp liksom den här mästerskapet? Spanska flaggan. Ja, exakt. Är det läge för det? Kommer ni överraska? Folk kommer tro att jag är spanjor, fast det är ju inte. Men för det första så känns det ju som att men nu börjar det närma sig på riktigt. Nu när liksom allsvenska säsongen gått i paus. Vi har spelat liksom de 15 omgångarna. Spelare börjar liksom gå iväg till olika landslag och så vidare. Så att nu börjar det närma sig. Men vad gäller Spanien... Det är rätt att dra paralleller till att Barcelona har gått väldigt bra. Jag tror att vi kommer att se ett typiskt spanskt lag. Alltså väldigt bollskickligt, passningsorienterat, bra i sin speluppbyggnad. Sista tredjedelen, ett frågetecken, tror jag. Så att, men vi får se. Mm. Och gruppen det handlar om är alltså grupp B. Och Tyskland, Danmark, Finland, Spanien. Det här är ju en stökig grupp att sortera ut på något sätt. Stöko är en av de absolut tuffaste grupperna i hela mästerskapet. Ja. Då vet vi att Tyskland var 8 mästerskapsvinnare i EM tidigare. Danmark ändå kommer från en EM-final. Mm. Spanien, med liksom det laget som kanske utvecklas mest de senaste 5 åren, eller den ligan och de spelarna. Och så har vi ett Finland där vi känner till många spelare från svenska damallsvenskan. Väl organiserad, skicklig, erfaren förbundskapten. Väldigt, väldigt tuff grupp. Mm, häftigt. Alldeles strax så ska vi gå igenom grupp B, men först det här. Nu framme vid försvarare och givetvis, eftersom jag är anglofil, uppställning 4-4-2. Så nu har ni 4 stycken backar, Saga, att sätta tänderna i. Vilka blir det? Vi har väl enats här med Julia Gwen från Tyskland. Det är Wendy Renard, Frankrike, Magdalena Eriksson, givetvis, och Lucy Bronze. Visst. Mm. Är ni där? Mm. Där ni var väldigt eniga. Mm. Och då är det så här, var de jättesjälvklara de här 4 spelarna? Är det de som verkligen sticker ut på respektive position? Eller är det någon position där ni känner att här är en konkurrenssituation? Jag tycker den är välkomponerad, den här backlinjen. Du har liksom högerback i Lucy Bronze som ändå kanske... När de är som bäst är väl kanske erkänt som en av världens bästa högerbackar, gått till Barcelona. Kommer få ett offensiv på högerkanten, precis som Gwyn på vänsterkanten i Bayern München. Och en ung lovande spelare, Renard, om vi tar en huvudspelare. Man behöver ta det i fasta situationen så kan han göra en mästerskap, tar vi in henne. Sen ska någon leda den här backlinjen. Mm. Någon ska se till att de här 3 är bra. Då tar vi en av kanske världens absolut skickligaste lagkaptener, men också en bra fotbollsspelare i Magdalena Eriksson. Så att... Nej, det var väl enkelt. Det pratas väldigt lite, eller nästan för lite ska vi säga, om hennes roll som ledare. För där är ju, det är ju som exemplaret, så här är man en bra lagkapten. Mm. Har hon alltid haft de här kvaliteterna, eller känner ni att det är något som har växt fram i åren? Jag hoppar in direkt och säger att jag tycker alltid att hon har haft det. När vi spelar ihop, hon är 93, jag är 94, men jag spelar med det landslaget, så... Det finns en aura kring henne och jag tror att det bottnar så mycket i att hon är så trygg som person, att det är som människa, en bra människa. Och vi är inte så nära idag så vi har inte den relationen, men jag tycker att hon utsöndrar ett lugn till laget och sen har hon en tävlingsnerv och det är det jag uppskattar. Att för mig är det viktigt att en kapten har dels det här harmoniska, men också att det kan bränna till, att hon kan bli arg, hon kan ställa krav, men det är med välvilja. Mm. Härligt. Vi tar en snabb titt på laget så här långt. Tränare, målvakt plus de 4 i backlinjen och ni är nöjda. Nu tillbaka till gruppen.
Okej, vi tar en titt igen på de lagen som är i grupp B och enligt Per då den svåraste gruppen under hela mästerskapet. Och vem är då bästa spelaren i grupp B? Det är ju jättesvårt att inte säga Alexia Putellas, men det går inte att liksom undgå hur bra hon är. Sen att hon, jag ska säga tyvärr, spelar Spanien, det var ju väldigt slarvigt sagt, men jag tycker någonstans att sätta henne i ett annat lag där man kan förvalta hennes kvaliteter men kanske ta sig lite längre, för jag tror inte Spanien kommer vara så övertygande kanske. Hur lång tid tar det innan Spanien tar klivet nu? För potentialen finns ju i både ligan och man kan prata om publiktillströmning och stora klubbar som satsar. De är givna och går långt på i Champions League som klubblag, Barcelona då till exempel, men landslaget är inte lika högt rankat. När får landslaget se effekterna av det som händer i ligan? Jag tycker någonstans ändå att det finns en hälsosam utveckling i det spanska landslaget och hur de för mästerskap blir bättre och bättre, att det inte bara går så utan att det sakta men säkert blir bättre. Och jag tror liksom så här, skulle de nå en kvartsfinal, en semifinal, nej, det är lyckat. Att gå vinna, nej det tror jag inte. Men kvartsfinal skulle vara liksom, ja, men det är ett bra steg för dem. Nu saknar de ju tyvärr Jennifer Hermoso och kan utgå från lite olika positioner, men oftast då som nia. Så att det är ett stort tapp. Putellas kommer få ta ett stort ansvar för i det här spanska landslaget. En annat stort land är ju såklart Tyskland. Vad är det som gör att de, men du nämnde det, 8 titlar i bara EM. Vad är det som gör att de alltid går långt, alltid där med när man pratar om vinnare? Det känns som att deras generationsväxlingar liksom bara passerar. Ja, men lite grann. Man brukar prata om den tyska maskinen. De har ju alltid varit taktiskt skickliga och de jobbar som ett lag. Och jag tror jag vet att jag pratade med Rebecca Blomqvist här tidigare i säsongen i Wolfsburg, vad vi gör att de vinner. Så vi bytte jättemånga spelare, det sitter i väggarna. Lite så det var hos Tyskland också, tills faktiskt för ett par säsonger sedan. När de gör sin stora generationsväxling, de har inte alls presterat på den nivån. Nu har de haft några år, nu är de inte kanske stor favorit, men har ett lag som börjar bli ett lag igen med både unga spelare. Tyvärr för dem då en stor stjärna till borta i Marochan som jag trodde hade varit liksom pricken över ita, att hon hade fått vara kvar med de här unga Oberdorf Gwyn som vi har pratat om. Men det är Tyskland som är på väg tillbaka till gamla skora. Vilka nyckelspelare ser du i respektive lag? Ska vi börja med Tyskland? Nej, men Tyskland, där tänker jag ju Svenja Hutt är ju en spelare. Alexandra Popp, det är avgörande spelare som måste producera framåt. Vilken spelare har ni som kan överraska i gruppen? Vi har inte ens berört Danmark och inte för att jag kanske tror att de kommer lysa starkast i gruppen, men vi har en sån som Pernilla Harder. Alltså har ändå spelat Wolfsburg, spelat Chelsea till vardags. En spelare som vi kanske förväntar oss väldigt mycket av. För ett par år sedan så tyckte jag hon var en av de bästa anfallarna som fanns där ute. Och de har ju också fått med sig unga Sofie Bredgård som spelar i damallsvenskan. Var inte given att hon skulle vara med, men hon har någonting som jag tycker är så läckert. En vänsterfot som är att jämföra med Čanković. Men Bredgård, teknisk, ung, liksom kreativ spelare. Låg tyngdpunkt och kan vrida och vända. Liksom. Kanske är det så att hon blir avgörande i vissa moment, sen kanske hon får spela så mycket, men när hon väl gör det. Jag vill nämna en spelare till. Det här är offensiva spelare. Man behöver försvara också. Och i den här gruppen så kommer man behöva försvara om man är spelare i Finland. Och Kuika, Natalie Kuika som spelade tidigare i Kopparberg Göteborg, spelar nu i Portland, USA. Det är en riktig klassförsvarare. Hon kan spela både liksom, stänga en hel kant och även spela bland centralt i Finland. Och apropå spelare, du om någon känner till att det finns klassspelare. Jag vet att du har en egen erfarenhet från att stöta på tyska stjärnor. Berätta gärna. Ja, men det är ju Gwyn som jag pratade om och det var ju så himla komiskt egentligen. Jag skulle provträna i Freiburg innan jag hamnade i Italien. Och man är ju nervös och du vet, man tittar in lite konkurrensen, gedigna spelare. Och så ser man den här unga spelaren, men hon som sagt är så självklar. Att jag bara känner direkt, jag tackar för mig. Alltså det var lite den nivån, att jag bara så här, jag har inte här att göra. Och jag har ganska gott självförtroende, så det var inte för det. Men jätterespekt för hur hon för sig. Och det var ju för något år sedan, så då var hon ju betydligt mycket yngre. Då var hon ju liksom knatt i mina ögon. Blir det här någon form av statustest på hur bra allsvenskan är? Kan man se det på det sättet? Ja, det tror jag absolut man kan. Jag tror att över nästan halva truppen kommer från damasvenskan. Så att, och flera av dem som kom utifrån har varit i damasvenskan. Så att, absolut. Och så två svenska förbundskaptener. Anna Signell, otroligt erfaren. Men även Anna-Len Gram med sig. Så att
Finlands sak är väl vår lite grann. Det är otroligt mycket svensk koppling till det laget. Men en sån som Bria Örling som man sett spela ytterback i damallsvenskan nu hoppas jag får se på mittfältet, för det har jag saknat. Mm. Kan man få upp henne där, åtminstone på en kant, kreatör även hon och driver boll i hög fart. Det kan bli spännande. Men det... Jag är faktiskt lite nyfiken på sätt. Alltså, vi har mött såna lag, de lagen i år. Så här, Pico Jems i Örebro. Liksom, bara, men, hon har en stor fysik. Liksom, så här, man tänker, shit, fan, hon är snabbare än vad hon ser ut. Alltså, håller hon på den högsta internationella nivån? Det ska bli jäkligt intressant. Pico Jems tycker jag är... Hennes vändningsspel. Ja. De långa bollarna kant till kant. Alltså, det är inte många damspelare som lyckas med det. Och väldigt funktionell. Alltså, så här, väldigt. Förra året... Vilhelmina spelar väldigt mycket mittback, kan spela sexa, alltså balansspelare. Och i år spelat ännu högre upp på banan. Centralspelare då i första hand. Då. Mm. Spännande. Vi tar och lyssnar till lite fler röster om grupp B. Alltså många har ju pratat om Katrine Kuhl som spelar i FC Nordsjälland. Och hon är ju det här unga talang som har en jättebra teknik och... Jag tror att hon kommer göra det jättebra. Hon gör det jättebra när hon gör inhopp mot Brasilien också här i fredags. Så jag tror det är ett talang man ska ha koll på. Ni var ju i final senast. Vad krävs för att ni ska gå hela vägen den här gången? Det blev jättetufft. Jag tror det man nämnde att det är dödens grupp. Liksom, för det är så tufft. Men vi litar på oss själva. Jag tycker att vi har jättemånga bra spelare som gör det bra, men också de som kanske inte startar men kommer in, de är också jättetackade och bra. Så jag tror att alltså, vi ska lita på vårs egna kvalitet och det vi kan. Katrine, stort lycka till i mästerskapet, men hoppas ni får piska av Sverige. Tack så mycket. Om du nu ska tippa gruppen då, det känns som ett jobb som man inte skulle vilja göra. Nej, det är otroligt svårt. Alltså, det kanske poängen kommer betyda så, men även vid, liksom, Finland som jag tippar sist är inte ett Nordirland. Det är ett lag som kommer kunna hota, alltså skicklig mål att korpla hela vägen. Jag tror Tyskland kommer att vinna gruppen. För att det är just den generationsväxlingen sitter där, de har ett lag från målvakt till anfallare. De har egentligen hela laget skickligt. Mm. Där håller jag. Sen är stora frågan. Danmark eller Spanien. Så säger jag skrällar. Spanien ryker i gruppspelet. Även med... Intressant. Ja, så här har vi resonerat runt grupp B. Hur tänker du, Raoul? Tack för livlig diskussion, gänget. Ja, men det här är ju intressant. Vi har ju faktiskt Spanien som oddsfavorit att vinna hela turneringen. Och med det sagt så blir det en tuff grupp till att börja med att gå ur och komma vidare från. Där vi har Tyskland och Danmark som är där och slåss också. Och att Danmark går vidare ur den här gruppen till 240 gånger pengarna är väldigt spännande, väldigt intressant. För får inte Spanien till det som ni har varit inne på i studion, då är det Danmark som kommer faktiskt ha den chansen att inte bara kunna komma två utan kanske till och med vinna den här gruppen. Så där har vi någonting att se fram emot. Det är en knivig grupp, det är många bra, spännande lag, världens bästa spelare är här också, så att vi är väldigt, väldigt spända att se hur det här slutar helt enkelt. Tack för det, Raoul. Och nu ska vi då försöka sätta in Sverige i den här kontexten. Alltså om Sverige hade varit ytterligare ett bonuslag i grupp B, hur hade vi stått oss i relation till de här fyra länderna? Jag tror Sverige hade klarat sig bra. Jag ser det som att Sverige har behärskat, tycker jag, de olika skedena i spelet på ett väldigt bra sätt. De har väldigt hög lägstanivå. Och sen att de är väldigt bra på fasta situationer. Och Saga, det är väl ingen idé att fråga dig. Du tror att Sverige kommer ta hem hela skiten. Så att det här är väl en solklar grupp ett. Mardrömsgrupp, det är ingen mardrömsgrupp för Sverige. Klart det. Jag tror, precis som vi varit inne på här, någonstans så känner jag ändå så här, derbyt mot typ Danmark, Finland. Det finns en nerv i det och man vill bevisa sig att det kanske ibland går i stöpet. Att det liksom, man inte riktigt hittar rätt för att man är så självklara. Mot Spanien tycker jag att vi ska kunna hantera med den kvaliteten vi har och omställningarna. Det ska inte vara någon fråga om det. Tyskland, lite jobbigare. Men samtidigt, vi har pratat om att de är lite generationsskifte. Är de så bra som de behöver vara för att slå Sverige? Det tycker jag inte. Så. Nu ska vi ta och höra vad en av de som var med och vann där och då har att säga om sina favoriter i det svenska landslaget.
Jag vill säga det att det är ju inte alla som är förunnade att ens komma till en EM-final och att ändå lyckas och vinna. Det var ju också helt fantastiskt, och det vet jag ju att tjejerna av idag, det är ju deras högsta dröm naturligtvis att äntligen ta hem något guld. De har ju varit så nära så många gånger, så att det är någonting som man verkligen unnar dem. Och jag tror att dagens trupp har lika mycket utav det här jävla anamma och tävlings- och målinriktade i sig, så att att siktet är inställt på guld, det är jag helt övertygad om. Mm. Så det finns ingenting, liksom en liten bit i det som ändå känner så här, det vore ändå lite skönt att vi förblir de enda europeiska mästarna på damsidan? Nej, det hade varit jättekul. Tänk om England och ja, nu vet jag inte om det går, men om England och Sverige kunde stå i en final, herregud, det hade ju varit helt otroligt. Så då får Sverige gärna vinna igen. Nästa avsnitt utav Eurotalk EM-special så ska ni få mittfältet, och sen blir det fokus på grupp C och D. Det var allt för idag. Ciao! Programmet presenteras av Unibet.